Tobi, non. Tobi, c'est pas pour toi. Ja, nu har vi åkt lite längre in i Frankrike här. Så nu är vi ute på franska landsbygden och har bott en natt. Och här är åsnan Noi som jag just matade. Strax kommer vi få lite fakta om åsnor som vi ska räkna på och lite frågor till i filmkollen. Så titta på faktan och försök svara på frågorna så ska vi prata mer om franska åsnor sen i skolan.